Välkommen till Student som den här veckan ska handla om såna här. Färsk LiU-forskning visar nämligen att vindruvor är bra för hjärtat. Men vi ska också kika vad de har för sig här bakom. Vi håller på att förbereda RoboCup Junior, den svenska finalen för en uttagning till en stor internationell tävling. Så att här sitter vi och bygger banor nu inför tävling. Det tävlas i olika grenar. Så att här bredvid oss så ser vi just nu Rescue B-banorna. Och där ska roboten ta sig igenom en labyrint och söka efter offer. Så att det är en simulerad katastrofområde. Hur får man robotarna att göra de olika sakerna? Du programmerar den i datorn och skriver olika instruktioner så att roboten vet vad den ska göra. Roboten har olika sensorer som den känner av omgivningen av. Och utifrån det så kan den ta olika beslut. Hur funkar den här då? Här har vi lite olika avståndssensorer. Det kan man säga att den har många olika sensorer. Det kan man säga att det är mänskliga sinnen. Den kan känna av omgivningen typ som tryck eller värme eller så. Mm. De här är lite övermänskliga för de känner av avstånd. Så att om jag sätter ner den här då kan den beräkna att här är exakt 15 cm. Och här på sidan så har vi tagit en Wii-kontroll från Nintendo Wii och slaktat och kopplat in den till roboten. För att då kan den känna av, precis som när du spelar spelen, så kan du rikta dosan. Rörelsen då, precis. På något sätt. Och här kan roboten känna av hur svänger jag och hur kör jag upp för rampen eller lutar jag. Kan den göra vad som helst? Den kan göra vad du vill. Alltså det är din fantasi som sätter gränserna och du bestämmer vad roboten ska göra. Okay, please sit down. I think you said sit down. Is this correct? Yes, please. Did you said sit down? Yes. Did you said sit down? Yes. Yes. Okay. I will try to sit down. Thanks. Den är lite trotsig. Den lyssnar inte alltid på vad jag säger, så då får man upprepa sig som en liten treåring. Vad finns det för nytta med att programmera robotar på det sättet? Den uppenbara nyttan med räddningsrobotar det är ju att du kan assistera räddningsuppdrag och så på riktiga katastrofområden. Men sen så är det också stor nytta av att eleverna lär sig att programmera och lär sig tänka logiskt och bli intresserade av teknik och naturvetenskap. Det ser ju lite ut som att leka med leksaker när man är vuxen. Det är inte en ursäkt för att få fortsätta leka med robotar. Nej, det tycker jag inte. Utan det används väldigt mycket i forskning. Och för att vi ska liksom utveckla tekniken och så man måste vara kreativ. Man måste ha leksinnet kvar. Men man ska ju använda det seriöst. Och man utvecklar sig själv och kommer på nya idéer hela tiden. Det är väldigt kreativt, skulle jag vilja med säga. Hello, my name is Now. I like 24 porn. Och den svenska finalen i RoboCup kommer alltså vara den 13 april och det kan vi kika mer på sen längre fram i vår. Men nu så ska vi byta ämne.